Nu har jag bjudit in Patrik Sjöberg. Välkommen hit. Tack så mycket. Som verkligen, förutom att du är en av vår tids största idrottsmän, så har du också blivit känd för att berätta om övergrepp som du har varit med om när du var liten från din tränare, och som har hjälpt många andra säkert. Mm. För det är så mycket skam, och du har blivit en talesperson för det här. Jo, jag jobbar med de här frågorna och kommer att fortsätta så länge jag lever. Mm. Det du inte såg, men nu så har du gått i terapi. Ja. Och det var någonting som du liksom tyckte var otänkbart, kan jag tänka mig, förr. Ja, jag kände väl att jag fick någon slags terapi när jag föreläste, och det gör jag föreläser väldigt mycket. Men när jag fick den här förfrågan att vara med i en dokumentär, så tänkte jag väl att det kan vi väl testa på. Och jag hade väl inga förhoppningar att det skulle funka, men jag insåg ganska snabbt att det här borde jag ha gjort för väldigt länge sedan. Mm. För det man ser är väl ungefär en timme, men du har gått i 2 år. Ja, från och till 2 år. Och det är väldigt många timmar som är filmade, som sen blir komprimerat i en timme. Så att det är mycket som inte syns som inte är med. Vi kan säga att Patrik i terapi visas i SVT imorgon torsdag klockan 21.05. Så har gjort lite reklam för konkurrenten. men det som är... Det är oerhört fascinerande att titta på det här, därför att det är modigt. De flesta berättar inte ens att de går i terapi, och du låter kameran vara med dig när du går in i en väldig smärta. För du har väldigt mycket i huvudet, säger din terapeut. Ja, alltså när jag började med det här, eller när vi började med projektet, jag visste inte ens var det skulle landa någonstans. Mm. Jag visste inte om jag var mottaglig, och det märker man väl då, så som det är klippt nu, att från att jag är lite skeptisk i början så har det faktiskt fungerat, och jag har fått svar på många frågor som jag har grubblat på. Din terapeut säger bland annat, men hur känns det i kroppen? För att du är väldigt bra nu på att prata om det, för du har föreläst. Och hon får säga det flera gånger innan du riktigt kan ta till dig det här. Ja, tydligen så ska man kunna klä känslor i ord, och det kan inte jag göra. Och det är sådana som jag då, som har blivit utsatta för övergrepp, har oftast väldigt svårt att förklara känslor. Mm. Och det är ju ett handikapp. Och det har man jag har ju bäddat in det om antagligen, för att man måste hålla någon slags fasad. Tror ja, det. Jag tror man har, jag har hållit väldigt mycket inombords, så det har gjort att det är svårt att prata om det. Men det känns i bröstet, säger du, och då pratar ni bland annat om din mamma. Ja, det hela går ut på att det var ju många som såg, som borde ha stoppat det. Ja. Och definitivt min mamma, som då levde med Viljo i flera år. Hon är väl den Viljo ytterst... som är din tränare. Ja, ja, hon har ju det yttersta ansvaret, och att hon lät det hända, det är ju smärtsamt för mig att konstatera att det fanns då personer som skulle kunna stoppa det, men som inte gjorde det. Mm. Och då är ni väldigt mycket inne på vad det har gjort med dig som både vuxen och i relation till andra, för det är ju tillit som får sig väldigt knäck. Ja, det är tillit till auktoriteter överhuvudtaget. Mm. Och sen tillit till kvinnor, och jag har haft väldigt svårt i mina relationer att verkligen kunna lita på den jag lever med. Och det är ju saker som jag har byggt upp själv och kommer från min bakgrund. Och det är ju smärtsamt att inse det nu när jag är över 50 år, att jag själv har sabbat väldigt mycket som borde ha kunnat funka. Hur har de situationerna sett ut då? Du säger bland annat i dokumentären att... När någon säger jag älskar dig, så tror du inte på det? Nej, alltså i dokumentären så hinner vi ju inte visa exakt hur själva terapin och behandlingen går ut på. Mm. Jag fick ju förklarat hur hjärnan fungerar, och jag har ju ett glapp mellan 5 år till 15 där hjärnan ska lära sig olika saker. Och, presenter och beröm, det tar min hjärna som att det kommer någonting negativt med det. Och det har ju då med min uppväxt innan Viljo och under Viljos tid. Mm. Att ett beröm, det kom ofta med något fult. Och därför så har jag jättesvårt för det. För Viljo gav dig väldigt mycket beröm när du började, och för hur du skulle utvecklas som idrottsman. Ja, alltså jag hade ju ingen manlig förebild. Nej. Jag har aldrig haft någon pappa. Och när Viljo kom in i vårt liv, då trodde jag att så här ska en pappa vara. Och tyvärr, den personen jag litade på var ju min förövare. Och det är
så är det ju tyvärr ganska ofta att man tyr sig till den personen som sen förgriper sig på en, och det är ju förjävligt. Du berättar bland annat att man blir oerhört berörd över den här lilla pojken som ligger och ska gå och lägga sig i sitt rum. Mamma finns i huset någonstans och du vet att Viljo ska komma in, och du försöker låsa, du försöker hänga grejer på handtaget så att, så att du ska vakna upp. Mm. Men ingenting hjälpte, låter det som, heller. Ja, lyckades ganska ofta. Till slut så hjälpte det ju, men visst, det var ju perioder där jag inte riktigt förstod hur han kunde röra sig så i lägenheten utan att någon annan märkte det. Och det där gäller ju även inom idrotten, hur han kunde få vara verksam under så många år. Nu var det ju inte bara jag som blev utsatt för Viljos övergrepp, utan det var ju många killar till. Och hur många som fick sina liv förstörda, och det fanns alltså ledare, tränare och folk runt omkring som såg vad som pågick och inte stoppade det. Vad är din förklaring till det? Ja, det finns ingen förklaring. Jag själv, när jag föreläser, säger att alla vuxna som är på en idrottsplats måste ju se alla barn som sina egna barn. Man kan inte vända ryggen och säga, ja men det är inte min dotter eller min son, utan alla barn är dina barn. Och du måste visa civilkurage. Du måste ställa en vuxen person mot väggen om du misstänker att den personen gör något hemskt. Hur hade man kunnat se? Det finns ju bilder med i filmen hur du är på olika idrottsarenor och vill ju sitta där som en tränare, så där som man har sett så många gånger. Hur skulle man ha sett på dig det som hände och det du utsattes för? Alltså på idrottsbanan där kan man ju vara förbannad. Där är det liksom helt okej att vara utåt agerad. Men alltså i skolan borde ju någon ha frågat mig hur jag mådde. Mm. Man borde ha frågat vad är det som inte stämmer. För att du var väldigt utåtagerad. Ja, och jag gick ju inte på lektioner. Jag bråkade mest. Och det där, jag fick bara straff hela tiden. Jag kan ju komma på nu att det var ju ingen som frågade hur jag mådde eller varför jag var som jag var. Mm. Och det hade kanske räckt att någon hade frågat mig. Du, vad känner du för din mamma idag nu när du har gått i terapi och kommit så nära de här känslorna och vad de har ställt till med? Nu har jag och min mamma haft en väldigt ansträngd relation, även om hon vill få det till att allting började gå åt helvete när Viljo kom in i vårt liv. Så var det ju inte, utan jag växte upp med ett kaotiskt hemmaliv redan från 4-5 års åldern. Så att vi har haft en ansträngd relation väldigt länge, och jag kan ju känna en väldigt stor bitterhet och sorg att den människan som skulle ha haft min rygg, som borde ha sett mitt bästa, inte gjorde det. Mm. Och hon har fått uttala sig i media och hävdar att jag har fått ett väldigt bra liv ändå. Jag tycker det är väldigt bisarrt att ens egen mamma kan säga att jag fick ändå ett bra liv. Hon har aldrig frågat mig vad jag fick utstå. Hon har inte frågat hur jag mådde. Så att, tyvärr är det ganska ofta att så här är det i de här fallen när det handlar om pedofiler som tar sig in i familjer. De går via mamman och förhoppningsvis känner hon en skam och känner att hon är skyldig på något sätt. Men jag känner att jag är klar med den biten. Det finns ingenting som kan ändra det som har hänt, och det är hennes förlust. Elitidrottens pris har vi kallat vårt tema. Det är väldigt många som mår psykiskt dåligt av elitidrotter, många fler än man trodde. Tycker du, med tanke på alla dina föreläsningar, att du har satt ljuset på det här, att det har blivit bättre? Man vågar prata om det här och ta i det inom idrotten? Tyvärr så vågar man inte prata om det, och då låter man det hända. Vi har hemsk statistik. Vi har alltså var sjätte eller sex i varje svensk skolklass blir utsatt för sexuella övergrepp. Det är fakta. Och vi pratar inte om det i skolan. Vi har obligatoriska brandövningar i skolan på schemat. Det har dött 1,4 personer på de sista 25 åren i brandrelaterade olyckor. Sex barn i varje svensk skolklass blir utsatta för sexuella övergrepp. Vi pratar inte om det, och det är därför pedofilerna fortfarande lyckas att näsla sig in. För där barn finns, där finns pedofilerna. Mm. De jobbar inte på åldervården, utan de kommer jobba med barn. Jag ska fråga dig alldeles strax vad som hände med dig efter 2 år i terapi, och inte minst också att du har fått se det själv. Vi ska visa ett klipp bara där ni har pratat precis om din mamma. Terapeuten försöker få dig att känna efter vad som händer när
tilliten får sig en knäck. Det är att lita på någon. Mm. Det har jag jävligt svårt för. Mm. Och det gäller i princip genomgående i allting. Om någon säger att jag älskar dig, då tar jag det med... Ja. Du tror inte på det? Nej, det känns liksom inte... Nej, jag tror... Eller, det jag ställer alltid frågan, gör de verkligen det? Mm. Varför ska jag göra det? Och det är ju någonting som inte riktigt är som det ska. Mm. Hur känns det att se dig själv i terapisituation? Nu har den gått på biografer för att den ska kvala in till filmfestivaler. Och det var jävligt jobbigt att se mig själv på en stor alltså duk. Det har jag aldrig gjort innan. Och det har jag alltid haft svårt att se mig själv på tv. Så att, men nu har jag ju sett den här varianten, olika klippningar. Så att, jag tycker resultatet har blivit väldigt bra. Den är väldigt bra och det är väldigt modigt om man blir oerhört... fascinerad över vad terapi kan göra med människor. Men om du får säga själv, vad har det gjort med dig? Alltså jag kommer ju inte ändra mig över en natt. Nej. Jag har fått lite olika redskap hur jag ska försöka att ändra på vissa beteenden. Jag kommer fortfarande göra dumma saker, säga dumma saker. Men nu vet jag i vart fall att det är inte mitt fel många saker, utan min hjärna har blivit felkopplad och det är svårt att bryta de mönstren. Men... Och om en kvinna säger till dig i en relation, jag älskar dig, kan du ta till det, tror jag? Alltså så enkelt är det ju tyvärr inte, men... Du kommer tänka på de här samtalen? Ja, jag kommer givetvis ta med mig allt det här och jag kommer fortfarande gå i terapi. Jag tycker alla män borde gå i terapi, för det finns så väldigt mycket saker som vi behöver prata om och det hjälper verkligen. Ja, jättespännande och viktigt är det att du visar just precis det, för det är kanske inte så vanligt att man gör det i den här machokulturen. Nej, precis. Tack för att du kom hit. Boken heter Det du inte såg, och den som vill titta på SVT:s dokumentär om Patrik Sjöberg i terapi, så finns den också på Play och så visas den ikväll. Tack så mycket. Tack.